De måste göra en efterlysning på radio och till slut fick de tag i en norrbagge. Som var neger. Va, en norsk neger? Jajamän. De är särskilt blodfulla, vet du. Det är kul blod, kompis. Va? Nu blir du lite blues och sol och munspel och vattenmiljoner, vet du. Nu är det slut på dina svennedar, Alenius. Nu kan du önska dig tomma bensinfat på födelsedagsklappen, du vet. Det blir kul. Men Hersby, är det ditt allvar att du delvis är neger? Ja, till en fjärdedel bara. Ja, vad skulle jag bli då? Ja, vad? En sextondels neger och lite norrbagge förstås. Va, en sextondels negerbagge? Ja. Ja, men ta det från den glada sidan. Titta på mig. Titta på mig. Det var på det viset jag fick rytmen i blodet, va? Och började ta snäpplektioner. Dr. Söderberg! Ja, vi får avbryta det här omgående. Jag hade ingen aning om allt som finns här i blodet hos Hersby. Han har en far som söp ihjäl sig, en mor som var plattfot och en svart norrman som steppar. Jag är för skör för det här. Bort med dina fördomar. Du slipper alltihop. Du behöver inte oroa dig. Hur så? Va? Labbet har förväxlat proverna igen. Det är inte du som behöver nytt blod. Det är Hersby. Jag? Ska ni hälla tillbaka det här i mig igen då? Ja, och lite till. Pollingon, röda tuvan, på stranden, på bunden.